Räkna uttryck och räkna ut vad termometern visar om temperaturen stiger 5 grader Celsius då. Så har vi minus 2 just nu, negativ 2, stiger, det betyder vi adderar. Så får vi 3 grader Celsius. Sjunker 5 grader, så det betyder vi ska subtrahera med 5 grader. Så har vi negativ 7 grader Celsius, det ska gå ner. Det blir lite kallare.